Tack Fader att vi får komma inför dig. Tack att vi får komma till dig som dina barn. Vi kan vara vuxna eller vi kan vara unga till åldern, men Herre, inför dig så får vi komma som barn. Vi får komma till dig som vår far. Du är vår far, vår himmelske far. Tack att du har omsorg om oss. Du drar oss nära ditt hjärta. Du viskar uppmuntrande ord i våra öron. Du styrker vår ande. Du säger gå min son, gå min dotter, jag är med dig. Jag ska aldrig lämna dig eller överge dig. Du är min, jag har köpt dig. Jag är din förlossare. Du var under den här världens grymme herre, men jag har köpt dig fri. Och du tillhör mig. Tack att vi får vara. Tack att det är vår identitet djupast sett. Vi är hos dig. Dina barn. Och jag ber att du ska dra oss nära ditt hjärta. Jag ber att ditt ord som bara är gott, som bara är ett uttryck för din kärlek och godhet, att det ska få tala till oss idag, att vi ska få förståelse för det utifrån ditt hjärta. Helige Ande, tack att du är här just nu. Låt oss se saker vi inte tidigare har sett. Låt oss förstå saker som vi inte tidigare förstått. Uppenbara samband för oss. Så att vi inte bara går och tror att allting händer lite hipp som happ. Låt oss förstå, Herre, att det också finns orsak och verkan. Så att vi håller oss till dig. Och även om vi går igenom prövningar, även om vi går igenom svåra perioder, så är du med oss. Ja, till och med om vi vandrar genom dödsskuggans dal, så ska vi inte heller där frukta något ont. För du går med oss. Du har gått den vägen innan, du känner den vägen. Den är inte ny för dig. Du leder oss. Lär oss förtrösta på så att vi har det där säkra, starka fästet som finns i förtröstan på dig. Du är min borg, du är min klippa, du är min frälsare, du är mitt fäste, min sköld och mitt värn. Halleluja. I Jesu namn. Ja, tack för att jag får vara här idag och dela Guds ord med er. Det är fantastiskt och en förmån. Och jag vill börja med det som är minnesordet för idag. Att liksom hänga upp, ibland behöver man någonting att hänga upp predikan på. I alla fall har jag varit på predikan och lyssnat och tänkt att det här var fantastiskt bra. Sen frågar man en dag senare så får jag tänka ganska länge. Vad var det egentligen som det var? Men jag vet att det finns här inne. Och jag tror att Herren tar fram den jag behöver. Men ibland så vill man kunna säga också. Men det var det här det handlade om. Att liksom hänga upp det på någonting. Och det ordet som jag vill hänga upp det på idag. Det är ifrån predikaren. Jag har ju fått i uppdrag om bön och fasta. Och det är något jag väldigt gärna gör. Och det jag vill hänga upp det på. Det är predikaren 10:10. Och det är. Jag hämtade det där, men det är faktiskt inte hela versen, utan jag vill bara ta första delen. Det står så här. Slipar äggen när järnet blir slött, måste bruka mer kraft. Här finns det en koppling och det kommer jag liksom att lägga upp det på till bön och fasta.
Men för att riktigt sätta det här och minnesbilden, eller liksom att det här så skulle jag ju tagit med mig en yxa hit idag. Det kändes lite sådär. Jag övergav den idén ganska snabbt. Det kändes så att jag kanske inte tar med mig yxan till Guds hus så här. Nej. Men då hade ni absolut kommit ihåg det. Det tror jag. Det var ju en tid när jag jobbade. Först gör man ju värnplikten och sen så jobbade jag några år. Och då var man ju ute i skogen en hel del och man bodde i tält. Och där skulle man då klyva ved. Och så man har huggt ganska mycket i sin dag faktiskt. Och man märkte ju det att ja, men en slö, den var man inte förtjust i. Det var ganska jobbigt. Och till slut så blev det bara släng den liksom. Jag orkar inte med den. Och sen så var det då någon vid nästa vård som slipade den ordentligt. Och nästa gång så bara zitt sa det. Och så var det bara wow. Nu känner jag igen mig igen. Jag är ju faktiskt så här. Så här lätt ska du gå. Lättare än vad jag kommer ihåg att det gick. Du vet att yxan den blir slö. Det har inte att göra med att yxan är dålig. Det har att göra med att den används. När yxan används så blir den slö. Sen kan vi misshandla den. Då går det ännu fortare. Om vi gör fel saker och gör dumma saker, vi utsätter den för saker som den inte var skapad till. Då blir den slö fortare. Men annars blir den slö bara för att man använder den till det som den var gjord till. Då får vi slipa den. Detta handlar om bön och fasta. Om vi börjar med bön, för det är ju bön och fasta, det finns ju en poäng att de ofta är tillsammans. Sen är det ju inte så att man kanske alltid går i full bön under hela fasteperioden, så fungerar det ju inte. Utan fastan pågår hela tiden och bönen den har man kanske inom sig, den lever på sitt sätt så att säga. När man faktiskt går lite avskilt eller åt sidan och faktiskt ber och söker Herren. Men om vi börjar med bön, bara för att lägga in detta i någonting. Så det har ju många uttryckssätt och syften. Alltså det kan ju vara högljudd bön och det kan vara viskande bön. Det kan vara lovprisning och tacksägelse. När det bara bubblar över ifrån insidan. Men det kan också vara andlig krigföring och uthållighet. När man går in i bön. Det finns många, ett spektra i detta. Men i grunden så alla dessa, det handlar i slutänden om relationen till Gud. Vare sig det är lov eller om det är andlig krigföring eller vad det är. Det handlar om relationen till Gud. Att den får vara först. Det handlar om närhet. Och det handlar om på djupet med Gud. Det är ingenting som stör vägen. Utan det handlar om att jag är nära Gud. Jag är trygg med Gud. Jag litar på hans ord. Och det där hänger ihop, för ju närmare honom vi kommer, desto tryggare blir vi. Ju närmare honom vi kommer, desto fastare blir vi. Ju närmare mer får otro och oro ge vika och ersättas med hans tankar som säger: men tror du inte att jag kan? Jo, jag vet att du kan, säger hjärtat. Jag vet, jag förtröstar inte på människor, omständigheter eller tur. Jag förtröstar på min Gud. Han ska göra det. Och det finns några sådana där, som är lite favoritbibelord för mig, som jag tycker väldigt mycket om. Saltaren 73 och 28. Så står det också i, jag tar bara första delen där, för det är den jag brukar liksom memorera för mig själv. Där står det att vara i Guds närhet, det är lycka för mig.
Att vara i Guds närhet, det är lycka för mig. Vi kan söka lycka i så mycket och det ska vara något speciellt och sådär. Men att vara i Guds närhet, det här är sanningen. Så du säger, ja, men så känner inte jag, så är det inte för mig ännu. Nej, men då ska du komma ihåg, Guds ord, det är sanningen. Så sanningen är inte att när du får en ny del eller när du får det eller när det löser sig eller när problemen inte finns, då är jag lycklig. Nej, det är inte det. Sanningen är att vara i Guds närhet. Där är lycka också för dig. Att hitta den platsen. Psalm 91. Med sina fjädrar ska han övertäcka dig. Under hans vingar ska du finna tillflykt. Det finns en plats. Det finns en säker plats. Under hans vingar. Den som sitter under den högstes beskydd. Den som vilar. Inte stressa. Den som vilar under den allsmäktige skugga. Han säger, i Herren har jag min tillflykt och min borg. Min Gud som jag förtröstar på. Den som gör det har ett starkt fäste. Och i bönestunden, man inför den högste. Vilken nåd. Så underbart gott. Det var i veckan jag gick och bad på morgonen. Så tänkte jag, det här är ju, vilken nåd. Vad du är god, Gud. Här får jag börja min dag. Och jag får komma inför dig och jag får börja just med det där med, ja, men oro och otro. Det får liksom bara ge vika när jag... Dina löften, din omsorg, hur du har varit med hittills och jag vet att du kommer vara med i framtiden. Herren är en hjälpare i nöden, väl beprövad. Det är många som har prövat detta. Alla har funnit, han är trofast. Han sviker aldrig. Vi får byta ut negativa och dåliga tankar mot hans tankar. Tankar som faktiskt stämmer överens med hans ord. Att tänka bibliskt, det är något väldigt bra. Inte bara läsa det, inte bara bekänna det, att också tänka bibliskt. Det är bra. Otro och fruktan, den tappar sin kraft. När han får bli stor. Och hans ord och tron på hans ord får växa. Det tappar sin kraft. Det faller bara ner. Och i bön så lär du också känna den heliga ande. Det är därför det är bra att ta lite tid. Lite längre tid ibland. Ibland kanske till och med så lång tid så att du börjar tycka, men det här är, nu är det tråkigt, jag blir rastlös. Jag måste göra någonting. Det börjar krypa i kroppen. Liksom. Kan vi inte göra något nu? Vi går ut och spikar upp en vägg. Vi gör någonting. Dela ut traktater eller någonting. Nej, men var stilla och besinna att jag är Gud. Lär känna den helige andes röst och hans ledning. För den är helt avgörande. Det är med den som det står och faller Guds verk. Det med heliga ledning och att vara lyhörd för den heliga andes röst. Han är också din hjälpare. Han hjälper dig. Han hjälper dig, han manar dig och han gör en massa gott. När vi är med honom, när vi tar tid med honom. Kanske ibland flera timmar, kanske att det är någon som ska utmana sig själv lite grann. Jag ska faktiskt ta en hel dag. Ja, men det är ju jättejobbigt kanske någon tänker. Ja, det kan vara första gången, men du behöver stretchas lite för att komma längre nästa gång. Så det inte innebär att du ber om samma saker och upprepar samma mening i 3 timmar. Utan du kan vara och lyssna in Gud och säg stäm upp
din sång i mitt hjärta. Visa mig heligande, måla bilden. Det kan också vara tillfällen när du säger, ja, men jag går och lägger mig lite på bönenatt. Jag börjar bli lite trött. Ja, men lägg dig då. Gå inte hem. Lägg dig. Sov en timme och sen stiger du upp igen och säger, ja, men nu kör vi lite till. Det är bra. Och du kommer att märka skillnad. Du kommer att märka skillnad. Med honom, med den helige ande, så kommer också det här med närhet och intimitet. Att vara intim, att ha gemenskap med Gud, djup gemenskap med Gud. Det är någonting som den helige ande är väldigt bra på. Och det förstår vi också av, om vi ska leta bibelstöd, så har vi det i andra Korinterbrevet 13:13. Där avslutar Paulus med att säga, vår Herre Jesu Kristi nåd. Det här är avslutningen på brevet till församlingen. Så skriver han, vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige andes gemenskap vare med er alla. Här pekar han på några saker för varje. Alltså det, man skulle kunna säga att han tar det största kanske utav varje. I alla fall vill jag se det så nu. Att det finns någonting väldigt signifikativt. Låt oss säga så. Det finns något väldigt signifikativt i de här egenskaperna för var och en utav de här i treenigheten. Vår Herre Jesu Kristi nåd. Nåden, den är verkligen ifrån Jesus. I det att han dog på korset och att han förlåter synder, att han har vunnit seger och så vidare, och han är den som räcker ut liksom spiran och ger oss nåd. Guds kärlek. Ja, det står ju att Gud är, läser vi på ett annat ställe. Vi förstår ju att ett av de allra mest grundläggande bitarna som är vem Gud är, så är det kärlek. Och det säger Paulus, Guds kärlek ska vara med det. Och sen säger han då detta, och den helige andes gemenskap. Det var ingen tillfällighet att kroppen ska vara med någonstans. Ta den på den helige ande då. För den kommer ju sist, det är Faderns, Son och helige ande. Och sen, ja, gemenskapen är bra, ge den till den helige ande. Det var inte så. Det finns någonting väldigt speciellt över den helige ande som har med gemenskap med Gud att göra. Innerlig gemenskap. Ordet som används är koinonia. Och det är inte bara tjäna verkligen något väldigt djupt och nära. Det talar om för oss att den helige ande kan komma oss så nära som vi inte trodde var möjligt om vi låter honom. Väldigt, väldigt nära. Och jag tror att du säkert har upplevt det. När Gud kommer så riktigt, riktigt nära. Och inte bara i här. Du kommer hem och när du är i bönestunden och du känner hur den där kärleken och den där glädjen, den bara väller upp inom dig inför honom. Tack heliga ande att du ger mig ny kraft varje dag. Första Korinterbrevet 3:16 så står det, vet ni inte, säger Paulus, att ni är ett Guds tempel och att Guds ande bor i er. Jag tror att du kanske vet om det, men det kanske finns också du här som tänker att ja, men jag känner inte så, jag tror inte att det är för mig, jag tror inte att det riktigt gäller mig. Det här är till församlingen, det är till varje troende. Så det är verkligen till dig som sitter här. Om du har tagit emot Jesus som din Herre, så är det dig. Så säger Paulus, vet du inte att du är ett Guds tempel och Guds ande bor i dig? Guds ande bor i dig. Frukta inte. Låt inte modet falla. Ty Herren din i dig. Han är en hjälte som kan frälsa. Och det här
i den här tillfället när det står om Herren din Gud bor i dig, så handlar det inte heller om en semesterbostad dit han kommer på besök några varma härliga månader om året. När det var fint och när det inte var så mycket blåst, när det inte var så kallt, när det inte var så regnigt. Det är en permanent boplats. Det är inte bara i livets ljusa och härliga stunder. Det är en permanent boplats. Herren bor i dig. Nu till bön och fasta. Lite mer. Det finns, Bibeln talar mycket om bön. Och ibland talar den om bön i kombination med fasta. Och i de fallen så har ju fastan ett särskilt uttalat syfte. Ofta så är det någonting man vill uppnå lite särskilt i fastan. Det finns många exempel och jag bara tar några stycken. Vi hinner inte ta alla på långa vägar. Men vi har Daniel som vände sig till Gud. När han skulle söka att förstå den där synen som Gud hade gett honom. Det behöver inte alltid vara att du ska bara dricka vatten. Faktiskt olika. Men jag vill uppmuntra dig att låta dig involvera mat. Inte bara, alltså jag har ju hört, och jag säger inte alls att det är dåligt, för det är väldigt bra effekter av det också. Med att Facebook-fasta och sånt som tar mycket av ens tid och tankar kanske. Eller så vidare, ja, och sen, men jag säger istället så när det gäller både Facebook och TV att nej, men vaka all tid över vad du tittar på. Inte bara särskilda perioder och sen var det fritt fram. Det är inte bra. Utan vaka alltid över vad du tittar på, vad du ser och vad du låter hjärtat liksom få kontakt med. Men så därför att fasta med mat. Men det behöver inte vara att du slutar upp totalt med mat och dricka. Det finns ju olika grader här. Själv så brukar jag brukar dricka allt möjligt. Förutom McDonald's milkshake. Där går gränsen. Den blir så mättande så den kan man inte. Då är det så att man känner att det var inte riktigt bra. Liksom. Och nästan så jag gick ur fasta. Jag känner mig. Men annars kan man dricka ganska mycket. Jag gör det i alla fall. Nu är jag ju lite av den sorten så att det börjar bli lite jobbigt att se mig själv i spegeln om det blir några dagar och sådär. Men det är inte därför som vi gör det. Vi fastar inte för att gå ner i vikt. Utan det har någonting helt annat. Vi läser om Daniel där att han ödmjukade sig och vände sitt hjärta till Gud för att få svar på den här synen. Och det gjorde han genom fasta. Innan Ester gick in till konungen med fara för sitt liv skulle inte bara hon utan alla skulle fasta några dagar för att förbereda marken i andevärlden. När vi går in i fasta så är det verkligen in i andevärlden. David ödmjukade sig inför Gud med fasta för att hans son efter hans nedsteg med Batseba. I de här fallen, och det finns som sagt många fler, så handlade fastan om att ödmjuka sig inför Gud. Men inte på ett passivt och mähet eller viljelöst. Inte på ett passivt och viljelöst sätt. Ibland tänker vi ödmjuk om det där är en väldigt ödmjuk person. Han gör alltid som man säger till honom. Liksom, och så här. Och, nej men inte riktigt så. Att ödmjuka sig inför Gud. Och det som det är här. Det är inte viljelöst. Det är att säga, det är du Gud och bara du som är lösningen på detta problem. Det finns ingen annan som kan rå på detta. Det är bara du Gud, därför vänder jag mig till dig. Och jag tar med mig själv på egen kraft för att visa det är du Gud som är
Det är du som ska göra det. Det handlar om att han måste bli större och jag blir mindre. Där i ligger den verkliga styrkan i fasta. Att Gud får bli större och du och jag får bli mindre. Det är inte för att vi intalar oss och peppar oss med positiva tankar, utan styrkan ligger i att bli förvissad om Guds tankar, Guds väg. Det är där som vi vet det finns ingen som rår på Gud. När vi får gå med det, då kommer våra planer ha framgång. Och anden får måla bilden, drömmen. Öppna upp din fantasi. Fantasi tycker jag egentligen inte om, men jag vet inget bättre sätt att beskriva på. För fantasi, det antyder på något sätt om att ja, men det finns inte i verkligheten, eller det har ingen förankring i verkligheten. Men det har detta. De tankar som anden ger dig har förankring i verkligheten. Fasta, det är ett starkt andligt vapen för genombrott. Vid tillfällen när anden manar oss. Eller man kan också gå in i fasta, inte bara när man ska uppnå något speciellt eller när det är något särskilt mål eller ett särskilt genombrott eller någonting annat, utan som en vanlig del i det kristna livet. Jesus, han säger i Markus 2:20, det ska komma dagar när brudgummen tas ifrån dem, och då, på den dagen, då kommer de att fasta. Och som jag sa, poängen med fasta, det är inte att vara, det är inte att gå runt. Det är inte det som Gud vill. Att du ska gå hela tiden och tänka, åh, när ska jag få äta nästa gång? Och då ska jag äta oxfilé. Det älskar jag. Och sen efter det så ska jag ha en efterrätt som fastan. Men vi kan ha varit. Det är inte tanken med fastan. Det är inte fastans mål. Guds mål med fastan i ditt liv, det är något annat. Det är att vända sig till Gud. En del av fastans mål i det här avseendet, jag kommer inte ha en täckande bild av fastan, så det är bara så vi vet det. Det är helt omöjligt, för det finns så många olika. Utan jag kommer bara ta några stycken som jag har fått på mitt hjärta. En del av fastans mål, och kanske att jag kopplar det lite särskilt till den dagliga fastan, men den gäller naturligtvis i det andra också. En del av fastans mål, det är självbehärskning. Självbehärskning känner vi igen ifrån andens frukt som nämns där. Självkontroll. Att kunna kontrollera sig själv. Att kunna kontrollera impulser som kommer att säga, jag måste ha det och jag måste ha det nu. Det där är ofta ett kännetecken på att det är köttet som vill någonting. Jag måste ha det nu. Men så jobbar inte anden. Så därför, med det i åtanke, så är det ingen bra idé att fasta och så kolla på såpopermaraton samtidigt. Det är liksom, du kan göra det, men du tappar det där av målet som Gud ville hjälpa dig till, också för din egen skull, för din vandring med honom. Kontrollera dig själv och vänd dig till Gud, och gör istället så att varje gång det kurrar i magen så bara vänder jag det till dig Gud. Jag tackar dig för att du gör ditt verk. Jag vänder mig till dig. Eller att redan, och nu säger jag ju saker som ni tänker, ja, det skulle jag aldrig göra. Och det är jättebra, tycker jag. Men det kan också vara så att man lätt kan hamna där. Eller att du redan börjar räkna ner till nästa gång du får äta. När du börjar fasta.
på så många dagar tills jag får äta igen. Nu är det liksom så många timmar kvar till jag får börja. Då är fastan jobbig, jag lovar dig. Själv så tycker jag att sista dagen är nästan jobbigast när jag har bestämt mig att efter klockan 6 ikväll, då bryter jag fastan. Då är det så här, då är det självkontroll. Så det här var, ja, nu, ja, jag kan nog börja lite innan. Eller, när jag, då har jag redan övergett det där som var hjärtat i att jag gick in i fastan. Det är någonting jag vill se, det är någonting som Gud ska göra. Jag vänder mig till Herren. Och så börjar jag istället titta på mig själv. Vad skulle jag vilja ha? Vad är jag sugen på? Vad hade varit bra? Kanske att det hade varit lite enklare, mindre smärtsamt om jag gjorde så här. Då är ju inte våra tankar hos Herren utan på våra behov. Ditt fokus inte på anden utan på köttet, för att dra en klar linje. Men han vill ju hjälpa dig att vandra i anden. I andra Korinterbrevet 4:16, i andra delen där, så är det också ett sånt där ord som jag har stått på många gånger. När man tittat sig själv i spegeln och tänker, nu är det inte riktigt roligt längre. Det känns faktiskt inte riktigt bra så. Så står det att även om vår yttre människa bryts ner, så förnyas vår inre människa dag för dag. Jag vill verkligen applicera detta också på fastan. Även om din yttre människa bryts ner, så sker någonting från Gud på insidan. Dag för dag. Dag för dag. Så sker någonting. Under tiden som du fastar. Och vänder dig till Gud. Några korta punkter bara. Om lite sådär. Fördelar. Genom fastan så blir det också skärpt. Och nu är vi tillbaka till minnesordet. Som var att den som inte slipar äggen blir slött. Han får bruka mer kraft. Det blir jobbigare då. Modellen är att skärpa det. Genom fastan så blir det skärpt genom att du vänder dig till Gud och säger, jag vill att du ska bli större och jag mindre. Du får lättare att urskilja skillnaden mellan ande och kött. Och det här är ju en ganska grundläggande del i vår vandring med Herren. Att kunna urskilja vad som faktiskt är kött. Vilka tankar som är det där att, nej, men gör det nu och sådär. Men att istället, nej, men jag vandrar med dig Herre. Jag tar emot dina tankar och den där frustrationen. Som kan vara över olika saker. Nej, det är köttet som vill lura mig. Jag tror på dig. Tro driver ut fruktan. Det är motmedlet mot fruktan. Det är 100% tro på Guds ord. När din egen kraft blir mindre så öppnar du upp för en större förtroende på hans kraft. Tron på hans väg och hans verk blir starkare. Det står ju också i andra Korinterbrevet 12:10. Ty när jag är svag, då är jag stark. Hur hänger det ihop? Jo, men det är ju i honom. Det är inte när du är fulla. Yes, nu kör vi. Det är inte då du är stark, säger Bibeln. Utan det är faktiskt när du är svag. Och inser att när du har vänt dig till Gud. Då är du verkligen en fara för fienden i andevärlden. Att fasta, det ger alltid belöning. Både kortsiktiga, snabba faktiskt. Där du känner redan dagen efter, har du varit med på en bönenatt och hängt med hela natten, så kommer du känna redan dagen efter, kommer du märka skillnad. Men det ger också långsiktiga. Och det är en av mina böner för er eller för oss här idag, att vi ska se det när det kommer. Så att vi förstår sambanden. Mellan sådd och skörd. Det var första delen.
Och sen har vi andra delen, och det är att bön i kombination med fasta, det är ett mäktigt andligt vapen. Och det finns det otaliga exempel på. Men det som jag vill ta en liten stund om, det är att man får inte glömma bort att när du använder vapen så vaknar också motståndaren till. Om du attackerar honom, då vaknar han till och försöker attackera tillbaka. Du väcker den björn som sover. Kanske att den där björnen har sovit på fel ställe för länge. Han ska vakna upp. Det är meningen. Men du får inte bli rädd när han vaknar. För då lägger han sig ner och sover där igen. Är du inte förberedd så är risken att du går på reträtt. Istället för det som Gud hade tänkt. För Gud lägger ju ner och säger, nu ska ni gå in i bön och fasta som församling. För det är någonting jag vill göra ibland er. Det är någonting kanske som ska, så att säga, avlägsnas i andevärlden. Eller så är det olika dörrar som ska öppnas. Eller så är det blockeringar som fienden, fästen som fienden har hållit alldeles för länge. Men nu är tiden inne och Herren säger, jag vill att ni går in i bön och fasta. För nu vill jag göra någonting stort ibland er. Då ska du inte, eller ni, bli oroliga när det helt plötsligt börjar bli konstiga saker som händer. Människor som blir irriterade. Människor, troende människor som fortfarande är våra syskon. Men som reagerar på sätt som man tänker, men vad var det där för någonting då? Och vi kan komma på oss själva med att bli lättstötta. Kanske att vi beter oss hemma på ett sätt som inte är kristligt. Så bara, men Gud, förlåt mig. Vad var det där för någonting? Det kan bli så där som det var för den där evangelisten som kom till en församling och som föreslog just det där, om inte vi skulle gå in i bön och fasta en tid. Jag har säkert hört den innan. Och så säger då, det var säkert ordförande eller pastorn, eller det var någon i alla fall, eller säkert allihop, som sa, ja, som säger, när han säger då, ska vi gå in i bön och fasta tid? Nej, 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 det där har vi provat en gång. Vi har aldrig haft så mycket bekymmer som när vi började med det. Det gör vi inte igen. Den vägen går vi inte. Det blev helt hopplöst, allting blev kajk. Det är bättre liksom, nu är det lugnt och stilla igen. Men det är också blockerat. Det finns ingen seger som kommer utan strid. Det finns alltid ett pris att betala. Men med Herren, inte egen kraft, men med Herren, så går det till seger. Det finns, lite för att hänga upp det här också på någonting, så finns det, jag läste på Wikipedia, det var lite intressant tyckte jag, om medicinska eller fysiska fasta. Där stod det att man kunde fasta av hälsoskäl, och det står så här. Under den rubriken. Att fasta av hälsoskäl gör man i syfte att rensa kroppen från slaggprodukter. Stimulera kroppens ämnesomsättning och cellproduktion. Samt för att stärka immunförsvaret. Jag tyckte det var slående. Var du med på den? De fysiska effekterna av fastan, de är slående lika de andliga effekterna. Det som sker när du går in i fasta. Och du ska inte bli överraskad av det, utan du ska bara se en naturlig del av processen. När slaggprodukterna börjar visa sig. När du börjar bli lätt irriterad. När du börjar känna att du, jag måste ha det nu. Vare sig det är mat eller någonting annat. Jag måste ha det nu. Nej. Jag avstår det självkontroll. Anden ska hjälpa mig. För Gud, han vill rensa kroppen från slaggprodukter. Det sker i fastan. I bön och fasta. Så rensar Gud dig och mig, vår ande. Det kommer också upp till ytan.
man bort det och bara kastar bort det. Men om man inte gör det, då ligger det där hela tiden och stör. Det är inte så, för att man inte ser det så finns det inte. Utan det är så som andemakt ofta opererar, i det fördolda. När det kan gömmas, men när det inte, när temperaturen vrids upp, när vi börjar gå med Gud på allvar. Lite så, lite mer på djupet kanske. Jag ska inte säga på allvar. Lite mer på djupet kanske. Jag vill gå ännu djupare, Gud. Då kommer det upp saker till ytan. Men det är för din och min skull. Rena kroppen från slaggprodukter. Det stimulerar kroppens ämnesomsättning och cellproduktion. Ja, precis som kroppens välmående och tillväxt stimuleras, så stimuleras också den andliga tillväxten och välmåendet utav fasta. I din kropp och i församlingen som är Kristi kropp. Den stärker immunförsvaret. Det gäller kroppen och det gäller också din andliga människa. Du får lättare att stå emot fiendens frestelser efter en fasteperiod. När du har vänt dig till Gud. Du får lättare, alltså saker som du i vanliga fall skulle gå till taket över. Fullständigt. Vi har alla lite ömma tår, saker som irriterar oss kanske. Saker som vi då i normala fall bara skulle reagera på direkt under fasteperioden. Och nu pratar jag kanske om efter några dagar. Så helt plötsligt så bara rinner det av. Nej, men jag orkar inte. Nej, jag lägger inte kraft på det. I vad jag vet att i vanliga fall så har jag reagerat, men jag gör inte det nu. Nej, det får ligga åt sidan. Herren får ta hand om det. Det här gäller efter några dagar. De första dagarna så kommer slagget upp. Då kan det vara precis tvärtom. Då kan det vara saker som du aldrig skulle bli irriterad över, som blir fruktansvärt irriterad över. Men det är en del i processen. Kom ihåg det. För att Gud vill göra något större i dig och genom dig. Än en gång. Den som inte slipar äggen när järnet blir slött måste bruka mer kraft. Det blir jobbigare att fortsätta bara utan att ta tag i det. Utan det är bara att ta tag i det, börja slipa lite. Så kommer det gå lättare. Du kommer att känna igen, ja, men det är ju så här det ska vara. Det är ju så här det. Och helt plötsligt så kommer det upp någon annan och hugger jämte dig. Så man bara, va? Du har väl aldrig huggit här för? Jo, men nu vill jag det. Ja. Ja. Sånt händer. Jag har noterat att ibland när man går in i fasta så kan det vara för särskilda saker. Jag har trott att ja, men nu fastar jag för det här. Men så visar det sig att nej, men det var nog inte därför bara. För det börjar hända, som säger, en hel massa saker. Som bara, det där har jag försökt med hur länge som helst. Men nu bara så gick det. Nu hände det där. Saker som jag inte ens har bett om. Men som jag har tänkt på. Som bara, ja men nu kom ju den och erbjöd sig. Eller vad det nu kan vara. Det kan vara väldigt mycket. Men plötsligt så börjar det hända. Som är Guds vilja. Sen ibland så är det ju naturligtvis så också att just det som jag fastade för, ja men det inträffar. Och det blir härligt bönesvar. Så var det när vi sålde huset nu. Helt fantastiskt. Vi bara prisar Gud. Och alla är faktiskt helt förundrade, grannar och allting. Hur kunde det gå så bra? Och vi säger helt ärligt, ja vi bara tackar Gud. Vi kan inte se något annat än att det är Gud detta. Ja, du har nog rätt. Och när lite till. För då är det
egentligen sista delen. Och det vill jag, då vill jag gå in i den episoden ifrån Jesu liv som är hämtad ifrån Lukas 4. Staten på Jesu tjänst, det är ju när han låter döpa sig i Lukas 3. Och den heliga ande sänker sig ner över honom. Det är ju staten på hans tjänst egentligen, så som vi läser det. Den heliga ande sänker sig ner och Herren talar och Jesus själv står där och anden kommer ner som en duva. Eller vad det nu egentligen var. Men så står det så här i 4:1. Uppfylld av den heliga ande återvände Jesus från Jordan och fördes omkring i öknen där han frestades av djävulen i 40 dagar. Under de dagarna åt han ingenting och när de var förbi blev han hungrig. Då sa djävulen till honom: är du Guds son? Så befall att den här stenen blir bröd. Jesus svarade honom: det står skrivet. Han lever inte bara av bröd, utan från varje ord som utgår ifrån här. Där kanske. Men det säger han ju också. Vi stannar lite där. Vi kan hålla kvar den berättelsen, om man säger så, eller den episoden. Bara, Jesus, han har varit på ett härligt möte. Han har varit på ett härligt möte i Jordan och blivit fylld med anden. Och känner sig förmodligen som vi alla gör när vi är fyllda med anden. Det känns väldigt härligt. Och så leder då anden honom vidare och vi säger: yes, jag vill gå. Så leder anden honom ut i öknen. Han har blivit fylld med den heliga ande. Ska han inte gå nu ut och predika ordet, hela resa upp? Och nej, anden leder honom ut i öknen. Och vad är det med öknen då? Ja, vi förstår nog alla lite grann av det där bildspråket. Det är ganska ensamt, man är ganska själv i öknen. Man har inte så mycket input. Det är inte så mycket som händer i öknen. Utan man är ganska själv liksom med sina tankar och med Herren. De hade ingen uppkoppling, ingen Facebook eller någonting där. Det finns inte i öknen. Jag tänker att ja, men vi kan se också hur Herren gjorde med Israels folk i 5 Mosebok 8:2. Så står det: kom ihåg hur Herren din Gud i 40 år ledde dig hela vägen i öknen för att ödmjuka dig och pröva denna vad som var i ditt hjärta. Som av en händelse in i det som Jesus precis har citerat. Han ödmjukade dig, lät dig hungra och han gav dig manna att äta, en mat som varken du eller dina fäder kände till, för att han skulle lära dig förstå att människan lever inte bara av bröd utan av allt som utgår. Herren förde Israels folk ut i öknen för att lära känna vad som fanns i deras hjärta. Det visar sig i öknen. När vi blir lite själva med oss själva och med Herren, så visar sig vad som egentligen finns där. När vi inte hela tiden måste jaga efter oss. Det är någonting som Herren gör. Öknen kan vara tider av torka, andlig torka. Men det kan också vara det där när du är själv och stilla med Herren. Det visar sig då vad du vänder dig till. Om du vänder dig till annat som kan tillfredsställa dig. Om det är jag ger efter, jag måste bara ha någonting som liksom händer någonting. Tänker du som Sadrak, Mesak och Abednego? Vi vet att vår Gud, han har makt att rädda oss. Men även om han inte gör det, så ska du veta att vi kommer inte att böja oss för dina gudar och tillbe dem.
är det det som visar sig i slutändan? Det är du, Gud, som är min själs begär. Sven, han brukar ju säga, han har lite sådana roliga saker. Och han säger, det är ju bara klämda tuber som visar vad som finns på insidan. Så är det. Det där sker i öknen. Det kan också ske genom andra prövningar, men det visar sig vad som finns. Så gjorde Herren med Israels folk. Han tog ut dem i öknen för att lära känna vad som faktiskt fanns i deras hjärta. Och det gör han med dig och mig också. Där i öknen, där fastar han i 40 dagar. Och under samma dagar så frestas han av djävulen. Det var inte bara de här tre meningarna på slutet. Det står att han frestas hela tiden utav djävulen under den här fastan. Efter att du och jag har blivit uppfyllda utav anden så kommer fienderna försöka få dig att falla så fort som möjligt. Men ju längre tiden går, desto mer skrämd blir fienden om man inte får dig att falla, utan att du går till anden och hämtar din kraft där och låter honom få hjälpa dig. Vi pratar nu om andlig auktoritet. Under Gud såklart, det finns ingen annan. Inte för oss som tror. Och det finns heller ingen högre för någon än under namnet Jesus. Lydnad, det är bättre än offer. Under alltså Gud, stå emot djävulen och han ska fly ifrån er. Det börjar med underordna er därför Gud. Att lyda honom, ställa dig under honom, under hans beskydd, under hans ord. Och han kommer och fly. Han kan inte rå på dig. För du står på något som är dig själv. Jesus, som är vårt exempel, han var lydig ända in i döden. Döden på ett kors. Därför så gav Gud honom ett namn som står över alla andra namn. Det finns en koppling och auktoritet. Och Jesus, han står på Guds ord och det är så han tystar djävulen som vid det här tillfället då, i några sista desperata försök vill få Jesus att falla. Jesus, han säger, det står skrivet. Han står på ordet. Och då skulle man kunna tänka sig att när Jesus hade övervunnit djävulen vid det här tillfället så kände han sig stark och boostad och gick ut. Kände, yes, jag klarade det här. Jag klarade det här. Men det gjorde han inte. Det som förde honom tillbaka, det står så här i vers 14. I andens kraft vände Jesus tillbaka till Galileen. Och ryktet om honom gick ut i hela trakten där omkring. Nu börjar Guds rikes auktoritet att demonstreras på riktigt. Han har bestått provet. Han vandrar med anden. Han går inte boostad och styrkt i sig själv utan i andens kraft. Han gick ut i öknen uppfylld av helig ande. Och när han kommer tillbaka då är det fullt av andens kraft. Det verkar som att uppfyllelsen den är ögonblicklig. Men att kraften den hade en process för att visa sig. För vi ser ju verkligen resultat utav Jesu tjänst från denna punkten och efter det. Inte hade visat sig på det sättet innan. Nu var det något helt annat. Så tankar att ta med sig från detta, den här episoden, det är att när du blir döpt eller fylld med helig ande så kan anden leda dig ut i öknen. För att se vad som finns i ditt hjärta. Där tillåter han att du blir prövad och frestad. För han vill att du ska övervinna. Inte i din egen kraft. Utan med hjälp av anden. I andens kraft. Andens uppfyllelse den var ögonblicklig. Men andens kraft var en process av att bli tömd på egen kraft och att med hjälp av anden stå emot djävulen och hans frestelse.
Nu är det slut och jag vill avsluta med minnesordet. Den som inte slipar äggen när järnet blir slött måste bruka mer kraft. Tack för att du har bara goda gåvor för oss. Heliga ande, tack att du är vår hjälpare. Och att när du vill göra någonting exceptionellt så söker du också efter ett folk som är villiga att gå och betala priset. Men jag tackar dig att det är glädje på den vägen. Att det inte bara är ett jobb som ska utföras. Det är inte bara något som vi måste uppnå. Jag tackar dig att få vara i din närhet. Det är lycka.